bistånds- och utrikeshandelsminister Johan Forssell. Vad är den största skillnaden skulle du säga när du ska bedriva utrikeshandel jämfört med förra regeringen? Ja, det är ju att vi lägger ihop det tillsammans med biståndspolitiken just för att hjälpa länder mer långsiktigt att inte bara vara beroende av bistånd utan skapa ett eget välstånd. Och sen ser jag väldigt mycket fram emot att också hjälpa svenska exportföretag. Det är ju grunden för hela vårt svenska välstånd. Jag är ju civilekonom i grund och botten. Väldigt många vänner som arbetar med de här frågorna tycker det ska bli jätteroligt. Står du bakom vapenhandel med Turkiet? Vi kommer att titta på alla de här frågorna och återkomma här. Jag har inte ens tillträtt utan det är några timmar kvar. Vi kommer att ge svar på allting. Men jag ber om viss ödmjukhet för att jag inte inläst i alla detaljer än. Du är ju, eller har varit ska jag säga, en av de största aktieägarna i riksdagen när du var riksdagsledamot. Nu är du minister. I mars så hade du en ganska omfattande aktieportfölj. Har du sålt ditt innehav nu när du blir utrikeshandelsminister? Jag har inte sålt några innehav nu, men jag kommer ju när jag så småningom då tillträder att göra förändringar enligt med de principer som brukar gälla för ministrar då. Det kan ju vara att till exempel inte själv sköta förvaltning eller att mer ha fonder, den typen av lösningar. Men i grund och botten vill jag säga, jag tycker inte att det är fult att ministrar eller att riksdagsledamöter äger aktier. Jag tycker tvärtom att det är en väldigt bra sparform och skulle gärna se att fler gjorde det. Du ägde i mars bland annat aktier i SSAB som ju är en stor exportör av stål. Du kommer som utrikeshandelsminister ha hand om den frågan. Kan det bli ett problem att du då äger aktier i SSAB? Jo, men det är därför som jag säger att jag kommer att förändra förvaltningen av den här portföljen när jag tillträder naturligtvis. Så att man inte kan använda eventuell insiderinformation, det är ju självklart. Men att jag är stolt över att spara i några av världens absolut finaste svenska exportföretag. Jag önskar att ännu fler människor i Sverige gjorde det. Men kommer du att sälja aktierna just i SSAB i och med detta? Ja, jag kommer att överlåta förvaltningen i alla fall och investeringsbesluten i så fall till en person som kan göra det. Och det är ju inte förbjudet för ministrar att ha aktier. Däremot är det ju, ska man ju se till att man inte kan använda konfidentiell information och det kommer jag såklart att göra. Ser du några principiella problem med att en utrikeshandelsminister skulle kunna äga aktier i SSAB? Ja, det beror lite på hur man sköter det. Det som är viktigt är ju att man inte själv kan använda sig av information som inte är offentlig. Men jag är stolt över att spara några av världens finaste svenska företag och jag tänker därför också när jag nu blir minister då vi tar steg för att till exempel överlåta förvaltningen till en annan person eller att spara i fonder. Då kan man ju spara i de här företagen på det sättet.